Hämta bollen. Kom igen, ta den här. Mig. Jag vågar inte. Mig. Ja, passa mig, säger han. Passa mig, Doris. Ja, Ja, nu. nästan. Kom igen då. Ja, kom igen. Ta det. Ja. Hämta bollen. Hämta bollen. Med modig, Julia. Ja. Med modig. Så ja, nästan va? Ja. Ser du? Ja. Och gungarna. Under gungorna är bollen där. Ta den där. Ja. Kan du hjälpa Doris?